Hasse. Och sista frågan, ja. Samhällsfråga. Har ni tjuvfiskat någon gång? Nej. Jo, det har nog, fast det har nog inte varit medvetet. Det har varit efter när jag har förstått att det krävdes fiskekort. Ja. Och är det världens äldsta ursäkt kanske? Ja, jag visste inte. Okej, jag erkänner. Jag har tjuvfiskat i min ungdom, det har jag gjort. Guilty. Idag kommer domen i ett tjuvfiskeärende och då pratar vi helt andra proportioner. Det är 9 åtalade män som har bedrivit tjuvfiske i Växjö. Och de har då, vi pratar 3 ton fisk. Oj, oj, oj. Lax, gös och inte minst kräftor förstås som de har gjort. Och det här har då skett i en industriell skala. De har haft båtar, elbåtar som är ute, som inte hörs på natten håller de på. De har haft kylanläggningar, de har haft lastbilar och de har sålt det här till fiskmarknaden i Göteborg och i Stockholm. Och sammanlagt har de dragit in 400 000 kronor. Men du, förra veckan eller förra så var det ju en rättegång om tjuvjakt. Tjuvjakt, ja, precis. Det tror jag är ganska... Det här är första gången faktiskt som jag har hört talas om att någon blir åtalad för tjuvfiske. Och nu pratar vi ju mer än bara tjuvfiske kanske. Ja. Men varför har de inte bara gjort en verksamhet av det? Ja, för då ska man väl ha tillstånd och då ska man väl betala skatt kanske, är det inte så? Är det skatt? Förlåt, är det det de vill komma undan? Ja, nej, det var väl tråkigt? Ja, det hade de kunnat kosta på sig med de där inkomsterna. Domen kommer idag och då tänker man att det här är en väldigt stor härva, väldigt stor utredning. Maxstraffet som åklagaren yrkar på för en av dem, det är 1,5 år. Aha. Och de andra yrkas lite lägre straff. Vi får se vad det blir idag. All right, tack snälla för den här veckan, Hasse.